Vad har ni gjort? Ja. Klippt ihop låtar. Nej, valt ut låtar va? Lisa. Kolla inte på den jag har tagit. Varför? Prata nu då. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag frågar ju, vad har ni gjort? Vi har... Oj! Easy girl. Vi har... Jag vet inte, fråga Simon. Simon, vad har ni gjort? Vi har valt ut fräcka låtar. Till? Till den stora feta dansföreställningen. Till Medina eventet, vet du. Ja det. Peace. Vad kör du för stil? Vad kör jag för något? Jag kör lite dancehall, reggaeton, reggae. Reggae. Nej, reggae. Lite olika. Vad kör du, Simon? Jag kör popping, cromping, street dance, crumping, the wing. Okej, låt oss höra dig beatbox. Okay. You are so dumb. Bra! Vad gör du, Lisa? Vad dansar du för något? Allt möjligt. Allt möjligt. Men prata då. Det skulle bli lite kul, du vet det där. Om du var lite bra. Jag fattar ingenting. Street dance. Här är kul production. Bravo, cover. Bitch. Ja. Hurricane Productions. Yeah, it's the shit. Notorious. Baby. Nice. Hur tycker du att det har gått idag? Det har ju gått väldigt bra faktiskt. Se på våran dancehall. Ska vi se lite av resultatet. Kan inte du fixa ett bord till mig som går att lyfta och sänka? Jo, det går att fixa. Jag kan trolla. Vi kan köra West Side. Ha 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 ha!
Skönt. Och så visste du.